Stockholms landshövding Anna Kinberg Batra har fått hård kritik efter Aftonbladets avslöjanden om att hon rekryterat flera vänner till olika toppjobb inom Stockholms länsstyrelse som hon baserar över. Och, ja, så här lät det när hon då bemöter den här kritiken i TV4s Efter fem. Det talas om en lapp, men det kallas alltså annons. Det, de uppgifter vi har fått är att det var en lapp i receptionen. Stämmer inte Det Det är en medieuppgift. som har varit omkring. Jag kan förstå om folk reagerar. Det var en annons. En det annons i jag receptionen? Viktigt, eller där du står vad det är för kompetens man behöver. Nu ska justitie... Var publicerades den annonsen? Annars kan det, det stämmer att den satt i receptionen. Ja, Det var en lapp i receptionen. Det var en annons som sattes upp där. Nu ska Justitieombudsmannen granska det. Det blir en det. Jag tycker... med ord. Det var alltså Nej, en lapp i receptionen. Ja, Rickard Sörman, för de som inte följt hela den här stormen, vad handlar detta om egentligen? Ja, det här som vi såg, det handlar ju då om att hon alltså skulle ha tillsatt en bekant, vän kanske, Anna Boris, eh, på, till ett nytt toppjobb. Och då ska hon alltså inte då ha sett till att tjänsten utannonserades så att alla kan söka, det är ett offentligt jobb här, utan det hängde en lapp i receptionen, tror jag. En annons. Just det. Och då tror hon här, alltså, om jag får tillåt att vara lite elak, att det duger här för en myndighetschef att säga nej, men det är en annons. Det var en annons. Alltså, så där kan man ju inte hantera kritik. Nej. Det där är ju verkligen inte professionellt. Det hängde då en annons lapp i receptionen. Den hade inte utannonserats på nätet. Mm. Och Det var ju då det första fallet här, Anna Borgs och Det var ju Aftonbladet som uppdagade det. Sen så Senare så kom det ett fall till och det var det en man som heter Gunnar Ekman som fick ett välbetalt jobb på 90 000 kronor i månaden. Och Det visade sig att de var bekanta och de hade arbetat tillsammans före det. Och nu idag här torsdag när vi spelar in det här då visar det sig att justitieombudsmannen då, som utreder det här, han utreder ett tredje fall och då gäller det en Mikael Jeppson här som har fått ett jobb som beredskapschef. Ja. Tre personer då som ska ha fått jobb på väldigt lösa boliner. Ja, alltså man kan, det hon anklagas för då är alltså, kan man kalla det vänskapskorruption? Ja men så är det väl. Ja. Att hon har gett alltså arbeten, och det är alltså inte ett privat företag utan det här är arbeten inom offentlig förvaltning. Och där finns det säkerligen någon lagstiftning som jag inte kan utan till, men alltså att alla tjänster måste utlysas då naturligtvis. Och man får inte ge dem till bekanta. Och dessutom kanske hitta på tjänster till viss del och ge dem dessutom bra lön. Det ser ju inte så snyggt ut när man är före detta partiledare för Moderaterna som dessutom nu har tillsatts som landshövding i Stockholm av en moderatledd regering 2023. Så det är lite pinsamt för Moderaterna där. här. Men man kanske inte blir helt förvånad här apropå om man ser hur hon lämnade just sin partiledarroll. Nej, det, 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 jag känner nu så här att vi blir en del av ett drev här. För det blir så här att, om man, okej okay, ett första avslöjande, uppenbart fel här med den här lappen och annonsen. Sen blir det ju så att media vädrar blod. Och då, man har ju säkerligen fått eh, tips här av någon och sen så börjar man få fler tips och nu blir det så att allt som hon någonsin har gjort fel blir en del av ett karaktärsmord. Så att, eh, men det är ju så att hon fick ju alltså lämna partiledarskapet ganska snabbt där, eh, 2017 redan. Hon hade, hon hade knappt suttit i två år om ens det. Bland annat då efter eh, omfattande kritik mot hennes ledarskap, står det på Wikipedia. Mm. Så att hon blev inte långvarig som partiledare och nu så kanske hon inte blir så långvarig som landshövding. Ändå blev hon just utsedd till, ja. trots det bagaget, så precis. fick hon ändå posten då som Stockholms landshövding och chef då för länspolisen. Ja. Men det har ju, precis som du var inne på, det har ju stormat rejält. Ja, nu är det så. Men det är väl ändå ganska anmärkningsvärt ändå och inte så konstigt med tanke på att det här inte verkar ha varit en engångsföreteelse utan det rör sig då om totalt tre olika typer av ja. Ja, men chefsposter och konsultjobb då, som var höga lönare. Vi ska ju säga att det, det är så här är alltså saker som man utreder nu, så att det är inte så att det fallit någon dom eller någonting, men att det, det har uppmärksammats här. Och visst, som du säger, ett fall, ja okej, okay. det ska ju inte heller ske naturligtvis. Men om det är så att det har varit ett mönster att Anna Kinberg Batra har utnyttjat den här positionen som landshövding, som redan den är ett slags liksom, Elitkorruption, alltså man ger ju de här posterna till före detta regeringsledamöter, partiledare och så vidare som inte får något annat jobb. Är det så att hon sedan har utnyttjat den positionen för att ge bra tjänster till människor som hon känner, hennes vänner. Det är klart att så kan hon ju inte göra. Och har hon gjort det så är det ju anmärkningsvärt klantigt. Ja, det är ju, dels är det ju de här suspekta rekryteringsprocesserna ja, som man ja. kan anmärka på och sen också då de hon har anställt då, som inte skulle ha eh, ja, men, egentligen uppfyllt eh, Nej, det var anställningskraven. Något fall, Just också. det, så var det också något fall. Jag hänger inte liksom, riktigt det med. Det rullas upp med. Vi får ju se då vad justitieombudsmannen hittar mer under den här ja, utredningsprocessen. För, som jag sa för att det som har hänt är väl antagligen då att någon annan där på myndigheten som kanske gärna hade velat att ha något jobb där, som kanske... Ja, de, de kommer naturligtvis att tipsa media. Och det måste de ju förstå. Att, så, att, ja. så du tycker att man ska ta det här lite med en nypa salt och kanske invänta Aha, utredningens... Ja, ja, vi ska ju inte döma någon innan de är dömda här. Men det, vi ska ju bara konstatera att det finns ju flera fall och hon kan ju inte svara frågan här när hon medverkar. Var i TV4 kanske? Jag tänkte just fråga, vad har, vad har Anna Kinberg Batra sagt då förutom det här som vi såg nu då? Ja, det är faktiskt inte riktigt koll på, men hon försöker ju krishantera det här och minimera naturligtvis. Och om hennes krishantering ligger på den nivå vi såg här, då så kommer det nog sluta med att hon får avgå, skulle jag gissa. För så, det, så där kan man inte göra. Uh, man brukar ju säga att om man ska krishantera någonting så ska man lägga alla papper på bordet och säga oj, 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 jag är ledsen. Och sen så hoppas då att det inte var så allvarligt så att man måste avgå. Men börjar man ljuga och förminska och så där och här helt enkelt bara vägra acceptera. Nej, en lapp på väggen är en annons. Nej, det är inte det vi menar med en annons idag. Det är 2024. En annons ska ut på nätet till Arbetsförmedlingen. Annars är det en lapp på väggen. Så vad skulle du säga är liksom den, det värdiga sättet att avsluta den här historien för henne? Då? Är det att avgå frivilligt eller? Jag, jag tycker inte om drev så att jag tycker inte om att man ska tvinga folk att avgå för jag vet inte exakt vad som har hänt. Det här ska naturligtvis utredas av justitieombudsmannen de myndigheter då som har till uppgift att kontrollera att våra myndighetschefer sköter sina jobb och att verksamheten vid myndigheterna går till på ett rättssäkert och bra sätt. Det ska utredas och sen får vi se om hon bör avgå eller inte. Ja, det ska ju också läggas till här att åklagare har ju tidigare sagt nu att man inte utreder något brott ja, i samband med tillsättningen av två av de här tjänsterna i alla fall. Just det. Den här tredje nu som kom upp idag vet jag inte hur läget ser ut för. Så att det är, ja vi får följa ja, det ska bli utredningsprocessen. Det är lite, ja, och en fråga till då kanske, är, är liksom det här, kan det få några politiska återverkningar? Hon har varit partiledare för Moderaterna, hon är tillsatt av Moderaterna. Nej, knappast. Inte om det inte blir värre än så här. Det är klart att det är pinsamt. Men hon är ändå för detta politiker så att jag tror inte att det spelar någon större roll. Mm. Tack, Rickard Söderman, för att du svarade på mina frågor. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks. Det var en annons, det var en annons, det var en annons.